Hej och välkomna till det här avsnittet i Naturkunskap 2 som ska handla om näringsämnena. Målen med det här avsnittet är att du ska kunna beskriva uppbyggnaden hos kolhydrater, proteiner och fetter. Du ska också känna till olika grupper av kolhydrater och fetter och hur de här grupperna skiljer sig åt. Du ska också kunna beskriva cellmembranets uppbyggnad och du ska också veta vad ett enzym är. Cellerna i vår kropp de är uppbyggda av något som kallas för organiska föreningar eller organiska ämnen. Och med organiska ämnen så menar man alla ämnen som innehåller grundämnet kol på något sätt. De organiska ämnena som bygger upp våra celler kan delas in i tre olika grupper. Och dels har vi de som kallas då för lipider och sen så har vi den gruppen som kallas för kolhydrater och till sist då gruppen proteiner. Och vi ska strax titta lite närmare på de här olika grupperna. Lipider är en grupp av organiska ämnen och det som kännetecknar de här ämnena då, lipiderna, det är att de är olösliga eller väldigt svårlösliga i vatten. Och därför kallas de ibland också för fettartade ämnen. Och till lipiderna så hör fetter, vaxer, fosfolipider och oljor. Och vi kommer att titta lite närmare på just fetter och fosfolipider. Fetter kallas ibland också för triglycerider. En fettmolekyl eller en sån här triglycerid den är uppbyggd av bland annat en alkohol som heter glycerol. Och glycerol är en så kallad trevärd alkohol vilket betyder att den har tre stycken såna här OH-grupper. Och i en fettmolekyl så har varje sådan OH-grupp i den här glycerolmolekylen kopplats ihop med en karboxylsyra eller fettsyra som man också kan säga. Så en fettmolekyl innehåller alltså en glycerolmolekyl som då är ihopkopplad med tre stycken fettsyror. Och i bilden här till höger kan du se att varje sån här fettsyra den är uppbyggd av en lång kedja av kol- och väteatomer som sitter ihop. För att kunna förstå skillnaden mellan mättade och omättade fetter som vi kommer att prata om strax så behöver vi repetera lite kemikunskaper. Alla atomer de vill ha 8 elektroner i yttersta skalet och de här elektronerna i yttersta skalet de kallas också för valenselektroner. Och den här strävan hos atomerna brukar man då kallas för oktettregeln. Det finns grundämne vars atomer har just 8 valenselektroner och det är de så kallade ädelgaserna. Och de här ädelgaserna, deras atomer de har ju då 8 valenselektroner och därför är de väldigt nöjda. Och på så sätt är de också väldigt ovilliga då till att reagera med andra ämnen. Kol däremot har bara 4 valenselektroner, det vill säga 4 elektroner i yttersta skalet. Och vill gärna reagera med andra ämnen och bilda så kallade kemiska föreningar. Och för att få 8 elektroner i yttersta skalet så kan kolatomen till exempel dela elektroner med 4 andra atomer. Och det här kan du se i bilden här till höger. De blå elektronerna. Det är kolatomens egna elektroner medan de röda tillhör då väteatomerna. Och tillsammans så blir det då 8 elektroner om då kolatomen delar elektroner med väteatomerna. Och då är kolatomen nöjd. När en sån här atom delar elektroner med en annan atom så kallar man det då för elektronparbindning eller kovalent bindning. Och i figuren längst till höger så kan du se en förenklad bild av molekylen. Och där har man då ritat ett streck istället då för ett sånt här elektronpar. Så det här strecket då, det markerar att den här kolatomen då delar ett elektronpar med en annan då atom och i det här fallet då en väteatom. Och just då när man delar ett elektronpar med en annan atom så kallar man det också för en enkelbindning. Så det här strecket då, det markerar alltså en enkelbindning. Nu ska vi gå tillbaka och titta på fettsyrorna i en fettmolekyl. Och det finns två olika typer av fettsyror, dels de mättade och dels de omättade fettsyrorna. En mättad fettsyra kan du se i bilden längst upp och den innehåller bara såna här enkelbindningar som vi nyss pratade om. En omättad fettsyra däremot innehåller en eller flera dubbelbindningar och i bilden längst ner kan du se just en sån här fettsyra. Där är då den här dubbelbindningen markerat med röd färg. En enkelbindning det innebar ju att kolatomen delade ett elektronpar med en annan atom. Men en dubbelbindning då, den innebär att den delar två elektronpar med en annan atom.
Och det ritas då i bilden som två sådana här streck, eller ett dubbelt sånt här streck som du kan se med rött här då. Animaliskt fett är fett som kommer från djurriket, som till exempel smör och ister. Och det är också sånt då fett som man hittar i olika köttprodukter. Sånt fett brukar innehålla fettmolekyler som har många såna här mättade fettsyror som vi pratade om nyss. Och de här fetterna de är då fasta i konsistensen vid rumstemperatur. Vegetabiliskt fett är fett som kommer från växtriket, som till exempel olivolja och rapsolja. Och det här fettet innehåller en stor andel omättade fettsyror, vilket då gör att de blir flytande i konsistensen vid rumstemperatur. Enligt Livsmedelsverkets kostråd så ska man vara lite försiktig med just sådana här mättade fettsyror och istället försöka byta ut en del av det här mättade fettet då till omättat fett. Och det beror då på att man tror att en stor mängd mättat fett i kosten kan öka risken för hjärt- och kärlsjukdomar. Den andra gruppen av lipider som vi ska titta lite närmare på förutom fetterna, det är fosfolipiderna. Och fosfolipiderna liknar fetterna ganska mycket. En fettmolekyl var ju uppbyggd av glycerol och tre fettsyror. Och en fosfolipid är också uppbyggd av glycerol och fettsyror. Skillnaden är den då att en fosfolipid bara har två stycken fettsyror. Den tredje fettsyran är utbytt mot en så kallad fosfatgrupp. Så en fosfolipid är alltså uppbyggd av glycerol, två stycken fettsyror och en fosfatgrupp. En fosfolipid består också av en hydrofil del, det vill säga en del som älskar vatten, och en hydrofob del, det vill säga en del som inte gillar vatten. Och hos fosfolipiderna så är det då fettsyrorna som är hydrofoba, medan delen som består av glycerol och fosfat är hydrofil, det vill säga den gillar vatten. Fosfolipiderna känner du säkert igen från cellmembranet. Cellmembranet består ju just av ett dubbelt lager av sådana här fosfolipider, där de här fettsyrasvansarna är vända mot varandra, medan den hydrofila delen av glycerol och fosfat är riktad mot utsidan respektive insidan av cellen. I cellmembranet så finns det också proteiner, och de här proteinerna har bland annat till uppgift att transportera vissa ämnen in och ut i cellen. Nu ska vi gå över och titta lite på proteinernas uppbyggnad. Ett protein det är uppbyggt av en lång kedja av så kallade aminosyror. Och våra proteiner som finns i vår kropp de är uppbyggda av kedjor där det finns 20 olika aminosyror. Och tänk nu inte att ett protein består av 20 aminosyror, för att ett protein det kan bestå av flera hundra aminosyror som är ihopkopplade. Men det finns alltså bara 20 olika sorters aminosyror eller olika typer av aminosyror i vår kropp. Och eftersom de här aminosyrorna då kan kopplas ihop på flera olika sätt så finns det många olika proteiner i vår kropp med helt olika egenskaper beroende då på den här ordningen på aminosyror. En gemensam egenskap för alla proteiner det är att de kan stelna eller koagulera som man också kan säga. Av de här 20 olika aminosyrorna så är 8 stycken så kallade essentiella aminosyror. Och det innebär att kroppen inte själv kan tillverka de här aminosyrorna. Övriga 12 kan kroppen själv bygga upp, men de här essentiella aminosyrorna de måste vi alltså få i oss med kosten. Och det här är inget problem om man äter en varierad kost, men i vissa u-länder där man äter en extremt ensidig och proteinfattig kost så finns risken att man får brist på de här essentiella aminosyrorna och då kan man drabbas av olika bristsjukdomar. När kroppen sönderdelar proteiner och aminosyror som vi inte behöver så bildas ett ämne som kallas för ammoniak. Och ammoniak är ett giftigt ämne, så därför måste kroppen se till att snabbt ta hand om den här ammoniaken. Och detta gör då levern. Den omvandlar ammoniaken till ett annat ämne, urinämne. Och det här urinämnet är betydligt mindre skadligt och kan filtreras bort från blodet i njurarna och sedan då lämna i kroppen genom urinen. Proteinerna har många uppgifter eller funktioner i kroppen och en av de viktigaste funktionerna är att de bygger upp kroppens alla celler. De är också viktiga eftersom alla enzymer i vår kropp är uppbyggda av just proteiner. Och enzymer är ämnen som påskyndar och styr olika kemiska reaktioner som sker i kroppen.
Många reaktioner i vår kropp behöver hjälp av enzymer eftersom temperaturen i vår kropp bara är 37 grader, vilket är för lågt för att många reaktioner skulle kunna ske utan att det fanns såna här enzymer. Ett viktigt protein som du säkert känner till, det är proteinet hemoglobin, och den ingår i våra röda blodkroppar och har till uppgift att binda och transportera syre till våra celler. Vi har nu tittat på hur proteiner och fetter är uppbyggda, och nu ska vi titta på hur kolhydrater är uppbyggda. Kolhydrater, de är uppbyggda av grundämnena kol, väte och syre. Man kan säga att alla kolhydrater, de är uppbyggda av sockermolekyler som då består av just kol, väte och syreatomer som sitter ihop. Och till höger i bilden här så ser du en sån här sockermolekyl eller sockerring. Just den här sockermolekylen, det är glukos. Och den består av 6 stycken kolatomer, det är de svarta i bilden här. 12 stycken väteatomer, vilket är de vita i bilden. Och sen har, den 6 syreatomer då, som är markerade med rött. Och man brukar dela in kolhydraterna i olika grupper. I monosaccharider, disaccharider och polysaccharider. Monosaccharider, det är kolhydrater som består av enstaka sockerringar som oftast då är ringformade. Och monosaccharider kallas också ibland för enkla sockerarter. Exempel på monosaccharider, det är glukos eller druvsocker som det också heter. Glukos, det förekommer i söta frukter och bär och är också det som bildas då vid fotosyntesen. Även fruktos eller fruktsocker är en monosaccharid, och den finns också i söta frukter och bär. Alla de här monosaccharidena, de är så små att toppen inte behöver sönderdela dem. Och de kan alltså gå direkt från tarmen in i våra blodkärl, och därför ger de då snabbt energi. Du har säkert sett något som heter dextrosol som man kan köpa i livsmedelsaffärer och kiosker. Och dextrosol är då rent druvsocker, och äter man då dextrosol så får man då snabb energi till kroppen. Disaccharidena, de hör till gruppen sammansatta kolhydrater, och disaccharidena, de består av molekyler som då i sin tur består av 2 stycken sockerringar som sitter ihop, och di betyder just 2 till skillnad då från mono som betyder en. Till disaccharidena så hör det som du vanligtvis tänker på när du hör ordet socker, det vill säga strösocker. Det är socker som vi har till matlagning och bakning. Och denna sockerart, den kallas även för saccharos, och den är uppbyggd av 2 stycken sådana här sockermolekyler som sitter ihop. En glukosmolekyl och en fruktosmolekyl. Och till disaccharidena så hör också laktos eller mjölksocker som det också kallas. Och då maltos som också kallas då för maltsocker. Och gemensamt för de här disaccharidena, det är att de måste spjälkas eller sönderdelas innan de kan passera ut från tarmen till blodet. Laktos till exempel spjälkas av enzymet laktas, och när man är laktosintolerant så har man inte så mycket av just det här enzymet laktas. Och det betyder då att den här laktosen inte riktigt kan sönderdelas som den ska. Och istället så blir den här laktosen då mat till bakterier som finns i våra tarmar. Och det här kan då ge upphov till gaser i magen och att man får ont i magen helt enkelt. Polysaccharidena, de tillhör också gruppen sammansatta kolhydrater. Till skillnad från disaccharidena som hade molekyler som bestod av 2 sockerringar som satt ihop, så har polysaccharidena molekyler som består av många sockerringar som sitter ihop i långa kedjor. Och poly betyder just många. En sån här polysaccharid, det är stärkelse. Stärkelse, det fungerar som energiförråd hos växterna. Om växten kan bilda mer glukos än vad den gör av med, så kan den lagra energin i form av just stärkelse. Och potatis är just ett sånt här exempel på detta. Potatisen bildar då glukos vid fotosyntesen som sedan då omvandlas till stärkelse som den lagrar i såna här rotknölar då under marken. En annan polysaccharid är cellulosa. Cellulosa består också av långa kedjor av sockerringar, och det är det som bygger upp cellväggen hos växterna. Vi människor, vi kan inte få någon energi från cellulosa, men däremot så är det bra för våra tarmrörelser. Och det förhindrar då förstoppning. Och när man pratar om fibrer i mat så är det oftast den här cellulosan man menar. En tredje polysaccharid, det är glykogen. Och glykogen fungerar ungefär som stärkelsen hos växter, fast då hos människor.
När vi får i oss mer glukos än vad vi gör av med så kan vi omvandla det till glykogen som då lagras i våra muskler och i levern. Och när vi sedan får brist på glukos i blodet, till exempel när vi inte ätit på länge, så kan kroppen göra om det här glykogenet till glukos igen.